lyssna på radion och då var det Sigge Fürst som sjöng, ja, till exempel Guldfest hela dagen och sådana saker. Farsan spelade lite dragspel och fjol och så började jag väldigt tid med dragspel. Det blev ju då, ja, det blev ju Julabostilen och sådär, ja, till exempel. Och sen blev det en massa annat också som jag hade mycket nytta av när jag gjorde massor med teatermusik genom åren och så vidare. Nu håller jag på med dragspelet lite grann också, jag håller på musikskolan här i Ödeshög, dans- och musikskolan. Så jag har faktiskt några små dragspelselever. Vi håller just nu på att öva på en låt som vi ska köra på avslutningen här. Den heter Sommarvals, så spelar vi lite olika.